Johnny. Tjena. Hur läget? Det är bra. Vill du ha en kaka? Nej tack, det är bra. Vad gör du? Jag kollar, jag gillar just den här delen av kåken. Betong gillar jag. Jag är ju lite av en betongkille. Ja, fast det här är ju puts. Det här är ju inte betong. Ska vi måla om din putsfasad? Ja, absolut. Den är lite smutsig och sådär, det är inte så snyggt. Då får vi börja med att tvätta den. Så vi täcker och så tvättar vi. Ja, och ta en kaka först. Vi har ju tagit en kaka. Ta en till. Då skyddar vi då. Precis som vanligt. Ja. Nu är det dubbelplast här. Ja, det är bra för vi ska ha på vatten och sånt. Okej. Okay. Ska vara rädd om din fina trall. Och vi kommer att spola det här, eller hur gör vi? Vi blötlägger. Så lägger vi på rengöringsmedel. Vad är det? Putsrent? Eller vad heter det? Fasadtvätt. Fasadtvätt. Ja. Men för puts då? Speciellt? Eller? Är det vanligt? Det är samma. Samma? Samma som för trävägg? Exakt. Perfekt. Färdigt. Färdigt. Tvättpensel. Fasadtvätt i vatten. Ja. Och sen lägger du på det. Och till skillnad från träfasaden så ska inte medlet sitta och verka att vi ska gå och ta en kaffe och sen kommer vi tillbaka. Då sköljer vi av den med en gång. Yes. Där va. Ja, men nu är ju ren och fin fasaden. Nu är det soprent här. Du har en spricka i den här fasaden. Vad gör vi med den tycker du? Där är det viktigt att du lagar med samma typ av puts som fasaden är gjord av. Mm. Vad är det för puts? Jag vet inte. Risken är då att du gör fel, att du tar fel puts. Mm. Alltså du har lappat det med fel saker. Då kommer ju större delar av fasaden att gå sönder. Börja inte med dig själv. Och detsamma, om du knackar på fasaden och så låter det som ett trumskinn. Mm. Då ska man också ta kontakt. Då börjar inte skrapa och hacka i det. Liksom. Man binder oftast ris vid egen rygg. Där är det viktigt, Johnny, att du ringer ditt lokala putsproffs. Exakt. Yes. Och det är ju jag i det här fallet. Ja. Vi ska skrapa upp den där och sen ska vi lägga i lite puts. I det här fallet så vet vi vad det är för puts, för du har ju puts kvar i källaren. Tror jag. Jaha, nu har det torkat här, säger jag. Jajamän, putsen är lagad. Ja. Av ett lokalt putsproffs. Du. Grannen. Mm. Ja. Vi vet att det här är en akrylat. Jag vet att det är en akrylat. Mm. Nu kommer vi använda en grundning som är avsedd för akrylatfärg men även är anpassad för putsen. Så vi får rätt produkter. Samma produkter som innan. Och ett lokalt putsproffs. Och ditt lokala putsproffs. Så nu grundar vi på den här. Okay. Bara den sugande ytan. Ja. Kan inte jag få prova det? Där, boom. Så. Färdigt. Ja. Hur länge ska det torka? Man ser när putsen har blivit ljus igen. Bra. Då kör vi. Kaka. Ja. Ja, grannen. Vad ska vi göra nu då? Nu ska vi måla den här putsen. Ja. Bra. Är det något speciellt du ska tänka på? Att vi har rätt grejer. Ja. Och att vi inte målar för mycket. Hellre flera tunna strykningar. Exakt. Precis tvärtom emot allt annat. Exakt. Där lägger vi på flödigt. Här ska vi lägga på tunt. Och här är precis samma. Här kör vi tills färgen tar slut. Om det blir 2 gånger eller 3 gånger eller 4 gånger, det spelar inte så stor roll. Det är någonting då? Så. Torka och sen en gång till. Och sen en gång till. Färdigt. Se så snyggt. Jättebra. Ja, vad har vi gjort då? Vi har tvättat. Mm. Vi har lagat. Mm. Vi har grundat. Mm. Och vi har målat. Och nu är det färdigt. Se så snyggt det kan bli. Ha? Vad glad, vad nöjd man är. Visst är man. Ja. Stolt över sig själv. Nu börjar det mulna på lite. Mm. Ska vi gå in och... Jag har satt en deg. Lite, baka lite. Lite kaka. Mm. Lite hallongrotta på gång. Hallongrotta? Det är inte jättesen. Det gick i plugget. Det blir härligt. Ja.